Hva vil Stefan Billborn se av laget sitt på søndag? Nei, det er energi og springe bena og at det skal være kul å spille fotball. Vi har snakket litt om skader opp gjennom oppkjøringen nå, Stefan, men nå ser det ut som det virkelig løsner. Joakim Thomas nå får fullt i dag. Er det deilig å se? Ja, det var mer med delar förut och fortfarande lite begränsningar i hur mycket han får träna om jag har förstått det rätt. Men idag var det bra. Han var ute och skrek och på de andra och det var mycket energi i honom idag. Det är kul att se. Kan du dra en liten sån status på dem som var på väg tillbaka här? Oj. Nej, men alltså vi har ju Solö tränat i en vecka nu. Han har ju spelat lite sist. Jocke får se om jag är fullt idag. Har varit lite in och ut. Jag tror fortfarande han har lite begränsningar om jag vet rätt, men Junior har slängt kryckorna, går, men inte med fotbollsträningen. Steffen är tillbaka, men är väl tveksamt om han kommer delta. Han har ju haft ett revbensbrott, så att vi är lite försiktiga där. Men han gick för, mer eller mindre för fullt idag. Vad har vi mer haft? Vart mycket? Mikkel, Anders. Ja, Mikkel ser bra ut, men han håller vi lite i. Han kör isolerat nu, då, men det är nog... Han är väldigt nära att spela fotbollsträning nästa vecka. Och Anders är ju med och kör målvaktsträning isolerat då. Greppteknik och så här. Så att det ser också ljust ut där. Men det är väldigt dejligt att känna på att guttarna är på väg tillbaka. Ja, man lider ju mer när de är skadade. Det är hemskt. Sitta på en cykel, det kan man göra när man är lagt av att spela fotboll. Magnar Aridon, de har ute litt lenge, men kampen på søndag, vi har to prøvespillere her, så blir det en anledning for å se dem i aksjon? Ja, det håper jeg. Målsetningen er at begge to skal spille som det ser ut nå, så får vi se. Det er langt til søndag, men målsetningen er at begge kommer spille minst en halvtime, skulle jeg si. Moss, et lag som slo oss i cupen i fjor, da, men rykket opp fortjent til Obos-ligan. Morsomt med lag lokalt som også gjør det bra. Hva ser du for da kamp? Nej, jag hoppas och tror att det är vi som kommer att diktera matchbilden. Jag tror att vi kommer ha mer boll än dem. Och att vi förhoppningsvis får träna på lite saker. Både offensivt och defensivt. För att de kommer säkert vara sugna på att försöka straffa oss när vi gör misstag.